Välkommen till del 1 i boken Palmemordets nakna fakta, skriven av kriminalkommissarie Ingemar Krusell, utgiven 1998. Copyrights, Ingemar Krusell och SA70, jag Carl Filander, som har läst in det. Det är inte tillåtet att kopiera och sprida det här verket utan tillåtelse. Och nu börjar vi på del 1. Ja, och vänner, då börjar det här äventyret. Det här är första dagen och första timmen som jag spelar in. Och jag hoppas att du hör på det här från början till slut, för dig som är intresserad. Innan vi går vidare så vill jag bara mycket, mycket kort säga att detta är inte mina ord. Det finns inte någonting som jag kommenterar eller lägger in. Detta är författaren Ingemar Krusells, kriminalkommissarie Ingemar Krusells, som var vice spaningsledare i Palmeutredningen från start. Så är det hans ord, inte mina. Och jag vet ju att det finns människor som alltid kommer att vilja hänga budbäraren. Det är ganska lönlöst. Det här skrevs 1998. Och det är ett väldigt viktigt dokument. Märk väl att detta dokument, denna tjocka bok på över 300 sidor, 365 sidor nu om jag minns rätt, jag inte börjat titta på slutet än. Det är helt enkelt på det sättet att den hänvisas av någon mystisk anledning aldrig till. Aldrig. Utan det är bara glada amatörer som är utanför utredningen som man hänvisar till. Så har Ingemar Krusell, en gammal ärrad kriminalkommissarie och erfaren utredare från mordet på Olof Palme, har han någonting att tillföra? Ja, alla konspirationsgalningar kommer ju säga att nej, det har han såklart inte. Han har fel, han vet ingenting. Det är ju tragiskt att Ingemar är borta numera, men hade han levat och fått höra alla amatörers bubbel så tror jag att han hade, ja, då hade han väl gått bort igen, för han hade blivit tokig på det här. Det är viktigt att vi lägger annat sans och vett i vågskålen. Mitt uppdrag som är tungt, det är att läsa in nu hela Ingemar Krusells bok Palmemordets nakna fakta. Den här boken trycktes och gavs ut alltså 1998, så det är några år sedan. Den gavs ut på förlaget Fischer & Company som låg i Stockholm. Sedan dess så har det förlaget gått bort, upphört. Och jag har på omvägar lyckats få rättigheterna till det här. Så att jag har alltså rättighet, licens att återge detta viktiga dokument. Så är det, gott folk. Och med det sagt så är det väl inte mycket att vänta på egentligen, utan det är bara att sätta igång. När jag börjar att läsa in det här så skriver vi den 14 april 2023. Och det betyder att jag vet inte slutdatumet, men jag tror att det kommer att bli någonstans in i maj om rösten håller. Och det finns råg i ryggen och vind i seglen, höll jag på att säga. Vi sätter igång. Från första sidan där författaren tar och ger lite om sin personalia och polisiära karriär. Nu är det tryckta ordet så att mina bubblerier det upphör från och med nu. Ingemar Krusell, född den 27 april 1934 i Borgehage, Borgholm på Öland såklart. Anställd vid Stockholms polisdistrikt från och med den 2 maj 1956. Med tjänstgöring såsom polisaspirant vid centralavdelningen och utbildning på statens polisskola. Ordningspolis i Maria polisvaktdistrikt på Söder 1957-1966 och dito vid Farstapolisen 1967-1969. Kriminalpolis i Stockholm med tjänstgöring i kriminaljouren från september 1969 och därefter på våldsroten åren 1970-1980. Handläggare av förundersökningar och spaningar beträffande grova våldsbrott, speciellt grova rån. Bland annat Lars Inge Svartenbrands rånserie 1971-72.
Norrmalmstorgsdramat 1973 och den jugoslaviska våldsbrottsligan Arkans, det vill säga Selko Rasnatovic, rånöverfall i Stockholm hösten 1974. Handläggare av förundersökningen beträffande attentaten mot Förbundsrepubliken Tysklands ambassad i Stockholm 1975, som innefattade mord och människoro med mera, tillsammans med kriminalpoliser från BKA i Bonn. Utredare av ekonomisk brottslighet på skatteroten KK7 1981-1983 och därefter vid ekonomiska roten KEE i Stockholm 1984-1987. Bland annat handläggare av KG Jansson-ärendet och även utredare i Fermenta-ärendet. I mars 1986 kommenderad till Bundeskriminalamt i Wiesbaden på uppdrag av Hans Holmér, Palmerummets förbindelseman, främst till den tyska säkerhetspolisen BKA-ST i Bonn och författningsskyddet BFV i Köln, placerad vid terroristroten kallad BKA-TE12 under de första veckorna efter Palmemordet. I övrigt utlandsrelaterade uppdrag åt spaningsledningen i Palmerummet. Från och med mars 1988 biträdande spaningschef 2 och ställföreträdare för Hans Ölvebro i Rikskriminalens nya mordspaningsorganisation RK-A2, det vill säga Palmegruppen. Ansvarig chef vid initierandet av förundersökningsåtgärder i utlandet i mordfallet Olof Palme, inom parentes via UD och Interpol samt direkta kontakter. Kontaktman till SKL i Linköping, Tekniska roten i Stockholm, även kallad KKT, samt till rättsläkarna. 1988-1989 ledare vid förundersökningsåtgärder i utlandet beträffande det kurdiska PKK och den kroatiska extremistorganisationen HDP, som också gick under namnet Ustasha. Förhörsledare för Ebbe Karlsson beträffade dennes spaningar i Palmeärendet samt ansvarig för genomförandet av husrannsakningar och sammanställningen av huvudprotokollet i Christer Pettersson-ärendet. Kommissarie på Rikskriminalens enhet för underrättelseförfarande, det var vid rotel E, 1990-91 och därefter chef för kriminalenheten vid Farsta polisen. Från december 1994 till och med juni 1995 tillförordnad chef för kriminalpolisverksamheten vid Söderortspolisen. Ingmar Krusell fick garantipension från och med den 1 juli 1995. Inledning. Det har förvisso skrivits mycket om mordet på Olof Palme och ännu inte sista ordet sagt om detta chockerande våldsdåd. Även om mordet skulle komma att officiellt betraktas som uppklarat innan preskriptionen inträder om 13 år kommer det att finnas tvivlare som söker en annan sanning. Ännu efter snart 12 år pågår den så kallade polisspårskampanjen vars syfte är att belasta poliserna i Stockholm med misstankar om en konspiration mot Olof Palme och till och med gärningsmannaskapet vid utförandet av mordet. Samtidigt finns det tvivlare utan dunkla uppsåt, det vill säga sådana som helt enkelt inte tror att mordet på Palme kan ha varit ett tillfällighetsdåd. Stora män kräver stora mördare, eller åtminstone ett mord med konspirativa förtecken. Vad hjälper det att numera finns en på kriminalistiska fakta grundad bild av mordhandlingen och gärningsmannen, den så kallade gärningsmannaprofilen? Under nästan 10 år har den, det vill säga Palmegruppen, ett 30-tal erfarna utredare från Stockholms kriminalavdelning och från Rikskriminalen följt upp och utvärderat vartenda spaningsuppslag i det ofantligt stora utredningsmaterialet. Alla fakta har tillsammans givit en helhetsbild, en syntes av vad som är kriminalistiskt relevant. De visar bilden av ett lönnmord och en gärningsman som har haft en till synes mycket stor tur vid utförandet av mordhandlingen och vid flykten omedelbart efter dådet. Han har sedan kunnat dölja sig bakom något som han själv tror är anonymitet. Hans triumf är vetskapen om att endast hans eget erkännande och den egna medverkan kan leda till mordets uppklarande. Men det är inte säkert att han är ensam om sin hemlighet. De flesta av de kriminalpoliser som deltagit i mordutredningen efter Hans Holmérs PKK-episod
och som mera seriöst betraktades fakta är beredda att sortera in mordet bland de polisiärt uppklarade. Detta begrepp innebär att gärningsmannen är känd, eventuellt till och med lagförd, men friad på grund av otillräcklig bevisning eller att denne för alltid undandrager sig lagföring, till exempel genom självmord eller avlidit genom sjukdom. Naturligtvis kan ett sådant polisiärt ställningstagande till ett brott verka äventyrligt och präglat av en sorts besserwissermentalitet. Men det är ju svårt att motivera en brottsutredare att söka efter något som man redan har funnit. Det skall man i ljuset av fakta ändå bege sig ut och leta efter någonting abstrakt i teoriernas dunkel. Man har sökt i en ljuskrets av kriminalistiska fakta och fann en på sannolika skäl misstänkt gärningsman. De sannolika skälen bekräftades ju av 4 åklagare och 2 domstolsinstanser, och en av de sistnämnda dömde den misstänkte såsom skyldig till mordet. Den andra friade honom och ställde krav på teknisk bevisning. Det må naturligtvis vara undersökande journalister och så kallade privatspanare obetaget att söka en annan sanning än den som återspeglat i det som har utkristalliserats ur utredningsmaterialet. Man kan förstå dem som efter de turbulenta veckorna efter mordet började tvivla på Hans Holmers sätt att handskas med utredningsmaterialet och mordspaningen. En spaningsledare som medvetet försöker föra massmedia bakom ljuset måste räkna med att själv bli utsatt för kritik. Värst av allt var dock att denna gick ut över hela poliskollektivet, det vill säga även de seriöst arbetande kriminalpoliserna. Visst var Holmer hårt ansatt av massmedia, men han valde att själv vara centralfiguren vid de ofta spektakulära presskonferenserna. Hans Clint Eastwood-framtoning gick kanske hem hos vardagsmänniskorna runt om i landet, för vilka han framstod som en dynamisk och handlingskraftig spaningsledare. Många gånger raljerade han inför tv-kamerorna och svarade med en överlägsen attityd och med en hel del ironi på journalisternas frågor. Samtidigt var han överkänslig vid angreppen från massmedia, ja, till och med vid det mest harmlösa ifrågasättande av hans mått och steg. Kanske berodde denna överkänslighet på sömnbristen och den trötthet som hans självuppoffring måste ha medfört. Hans organisatoriska bastard, Palmerummet, innefattade till största delen en samling dilettanter på mordspaningens område. Det sorgliga var att de kom att utgöra spaningsledning istället för att vara en samordnande instans. Därför gick så mycket snett i det viktiga inledningsskedet. Men det ska också framhållas att man på Stockholmskriminalens våldsrotel, oaktat Palmerummets existens, gjorde allt för att bedriva en traditionell mordspaning. Det var ingalunda så att någon större mängd spaningsuppslag förblev obearbetade på grund av att den formella operativa ledningen låg i Palmerummet. Under månaderna mars till och med maj 1986 hade jag personligen en viss anknytning till Palmerummet, men också till kollegorna på Rikskriminalen och våldsroten. Under denna period hann jag uppleva några av de motsättningar som fanns mellan de seriöst arbetande kriminalpoliserna och dilettanterna i Palmerummet. Eftersom jag själv hade tjänstgjort på våldsroten under hela 1970-talet hade jag under året 1986 många tjänstemässiga såväl som informella kontakter med de kollegor som jag under ett decennium tjänstgjort tillsammans med. Deras dom över Holmers improviserade organisation var hård. Ofta lyste uppgivenheten igenom, till exempel då spaningsuppslagen hämtades upp till Palmerummet innan de hunnit bli registrerade på våldsroten. Episoden med den så kallade 33-åringen skapade en allvarlig kris mellan Holmers spaningsledning och åklagaren. Något som också gick ut över personalen på våldsroten. De i ärendet initierade hade i stort sett samma uppfattning som åklagaren, det vill säga att det inte fanns sannolika skäl att den misstänkte hade med mordet att göra. Detta upplevdes av Holmer som en defaitistisk inställning. Själv upplevde jag de första veckornas turbulens i mordutredningen på ett välgörande stort geografiskt avstånd. Den 5 mars 1986 så erhöll jag uppdraget att vara spaningsledningens sambandsman vid Bundeskriminalamt, BKA, i Wiesbaden.
Vid mina dagliga kontakter med Hans Holmér fick jag en del direktiv och viktiga frågeställningar att vidarebefordra till de tyska myndigheterna. Ibland erhöll jag sådana av kriminalchefen Hans Ranghult eller avdelningschefen vid Säpo PG Näss. Men den direkta informationen om spaningsläget i Stockholm fick jag av polisintendenten S.L. Pettersson. Från Palmerummets sida var man inte benägen att släppa någon information ens till de tyska myndigheterna. Lämnar man ingen information så blir det emellertid också sämre med återinformationen. Ibland var det direkt pinsamt att jag, såsom sambandsman, inte blev informerad om väsentliga detaljer som berörde mitt uppdrag. I Palmerummet hade man uppenbarligen den inställningen att vårt jobb är så hemligt att vi inte själva vet vad vi gör. Min avsikt med denna bok är dock inte i första hand att kritisera Hans Holmér och hans medarbetare i Palmerummet för de misstag och de underlåtenheter som skedde från den 1 mars 1986 till och med den 20 januari 1987. Under denna period uträttade våldsroten i Stockholm liksom Rikskriminalen ett enormt utrednings- och spaningsarbete oberoende av den officiella spaningsledningens direktiv och dispositioner. Detta arbete var till fromma för oss som i mars 1988 kom att ingå i den nya mordspaningsorganisationen. Det har ofta sagts att de månader som Palmerummet existerade var förlorad tid i utredningshänseende, men det var det alltså inte. Holmér initierade mängder av åtgärder för att klarlägga motivbilden, och det var kanske i detta avseende som han hade de största förtjänsterna. Tyvärr tillämpade han en bakvänd spaningsprincip, nämligen att utifrån motivbilden söka sig in mot brottsplatsen. Den sistnämnda måste alltid vara utgångspunkten för efterspaningen av gärningsmannen. Hela PKK-aktionen är ett exempel på hur fatalt det är att handla på det omvända sättet. För mig, såsom numera pensionerad kriminalpolis, är det angeläget att utifrån min egna medverkan i utredningen av mordet på Olof Palme berätta de objektiva fakta som idag kommer i skymundan för de snår av teorier och desinformation som växer sig allt tätare kring dessa. I Sverige, liksom i utlandet, har man bibringats uppfattningen att mordet inte blivit utrett på ett objektivt sätt och att hela mordspaningen är ett misslyckande. Ändå är det så att landets mest yrkeskunniga och erfarna brottsutredare i 12 år fingranskat varje spaningsuppslag och dokument. Därutöver har dessa alltså presterat en förundersökning som återspeglar alla kända fakta i detta århundradets största svenska kriminalfall. Ett faktum är den så kallade gärningsmannaprofilen som berättar om mordet såsom den ensamme gärningsmannens dåd. Det är den sanna bilden av mördaren och omständigheterna kring mordhandlingen. Allt finns redovisat i förundersökningen 1989 beträffande den för mordet misstänkte Christer Pettersson. Personligen har jag fört anteckningar i dagboksform från det jag den 5 mars 1986 erhöll uppdraget såsom sambandsman med placering i Wiesbaden och fram till min förtida självpensionering i juli 1995. Under åren 1988 till 1990 var jag biträdande spaningschef 2 vid Rikskriminalens särskilda enhet för utredning av mordet på Olof Palme. Denna enhet hade den officiella benämningen RK-A2, men kom att i dagligt tal kallas för Palmegruppen. Personalmässigt var den ingalunda någon liten grupp av befattningshavare. Numerären uppgick som mest till 35 personer. Och det var alltså kriminalpoliser och administrativ personal. Mitt speciella ansvarsområde var de utlandsrelaterade spaningsuppslagen, kontakter via utrikesdepartementet, åtgärder vid Interpol, kriminaltekniska frågor och de därmed ofta sammanhängande rättsmedicinska aspekterna. Delvis kom jag också att ansvara för en del av de spaningsuppslag som av en eller annan anledning var relaterade till polismän. Handläggare av dessa var chefen för den inre enheten som var underställd mig. Naturligtvis så är det insynen i det väldiga utredningsmaterialet som i första hand ligger till grund för en sanning om mordet på Olof Palme som berättas i boken. Men det tillkommer en faktor som är kontroversiell och kan ifrågasättas
med hänsyn till den sekretess som även gäller pensionerade polismän. Det är den så kallade överskottsinformationen. Personligen anser jag att man i ambitionen att objektivt återge fakta kring Palmemordet också bör nämna uppgifter ur detta material. Det är ju en del i helheten och ibland så utgör det faktiskt ett komplement som är viktigt vid strävan i att berätta en angelägen sanning. Det ska redan här sägas att frågan om vad som är sanningen bakom mordet på Olof Palme är starkt knuten till Christer Petterssons person. Det vore hyckleri från min sida att förespegla någonting annat. När jag våren 1989 sammanställde det så kallade huvudprotokollet i förundersökningen mot honom var jag så gott som övertygad om hans gärningsmannaskap. Jag var långt ifrån ensam om den övertygelsen. Han fälldes ju också i Stockholms tingsrätt men friades av Svea hovrätt. Men han får leva med det faktum att hovrätten frånkände honom alibi för mordkvällen och speciellt tidpunkten för mordet. I hovrättsdomen anfördes det också att vittnesuppgifterna talar för att han uppehåller sig utanför biografen Grand då makarna Palme kom ut från bion. Visserligen så påpekar hovrätten att det också kan ha varit en person som är mycket lik Christer Pettersson. Oavsett den friande domen är han idag den enda kända person som på sakliga och kriminalistiskt försvarbara grunder kan misstänkas vara Olof Palmes mördare. 12 år har gått sedan mordet och faktum är ju att ingen annan gärningsman har lagförts såsom misstänkt för mordet. Det bör vara uppenbart för var och en att det inte heller pågår någon utredning i en annan riktning. Nu handlar det i högsta grad om polisens trovärdighet. Man kan inte rada upp ett antal möjliga gärningsmän ungefär på samma sätt som skedde vid marinens indikationer på möjliga ubåtar. Den svenska allmänheten vill ha klara besked om utredningens slutsatser och man nöjer sig inte enbart med någonting så diffust för medelsvensson som en gärningsmannaprofil. En sådan kan bara bedömas av fackmän inom kriminalistiken. Visst kan det vara trösterikt att veta att ingen terroristgrupp eller annan grupp av konspiratörer kan antas ligga bakom mordet. Men för att kunna acceptera den triviala sanningen om den ensamme gärningsmannens dåd så krävs det nog någon form av slutdokumentation från mordutredarnas sida. Ingen annan instans kan förväntas tillhandahålla dessa fakta. Den ännu på hösten 1997 existerande Palmekommissionen 2 har inte kunnat komma med någon slutrapport. Med hänsyn till turbulensen kring dess oförde detta ordförande kommer den sannolikt också att dröja. Det är väl inte ens skrivet i stjärnorna vad den kommer att innehålla och vilka dess slutsatser blir. Sannolikt kommer den att, liksom den tidigare Palmekommissionen, avfärda polisspårsteorierna. De sistnämnda är inte värda den uppmärksamhet som kommer dem till del. För var och en som är initierad i mordutredningen framstår privatspanarnas scenarion såsom befängda och inte värda att bemöta och ännu mindre beakta en seriös behandling av omständigheterna kring mordet på Olof Palme. Ändå så har jag föredragit att i denna bok beröra dem. Man kan ju i det öppna samhällets intresse tala om varför de inte är värda att diskutera i sak. Massmedia har en viktig funktion vid återspeglande av större händelser och när det gäller att skapa debatt i viktiga samhällsfrågor. Man förväntar sig naturligtvis objektivitet från till exempel tv-sida, då allmänheten informeras om mordutredningen. Tyvärr så blir man besviken i detta avseende. Sålunda har Sveriges Television i flera program ensidigt låtit ett par programmakare oemotsagt ge den svenska allmänheten uppfattningen att det finns ett polisspår som inte följts upp. Än värre är det ställt med ett tyskt tv-program där flera polismän namngivits och utpekas som delaktiga i mordet på Olof Palme. Det ska sägas till den svenska televisionens fördel att man hittills har avstått från att visa det tyska programmen, kanske av självbevarelsedrift. Man saknar ett objektivt och informativt återgivande av fakta kring mordet, även om journalisten Stig Edling i sin TV4-dokumentär till största delen lyckades med detta. Helheten kom dock att störas av den spekulativa förväxlingsteorin i den sista delen av programmet, vilken utgår ifrån att Christer Pettersson inte hade uppsåt att mörda Olof Palme utan en helt annan person.
oavsett om man från spaningsledningens sida kommer att presentera en slutgiltig dokumentation eller ej, kommer eftervärlden att söka andra sanningar. Exempel på detta är avfärdandet av Marinus van der Lubbes gärningsmannaskap vid riksdagshusbranden i Berlin 1933, liksom Lee Harvey Oswalds vid mordet på president Kennedy 1962. I båda fallen så är gärningsmannaskapet uppenbart, men konspirationsteorierna och frågan om medgärningsmän har hållits vid liv. Många söker sin variant av sanningen. Lee Harvey Oswald greps på vad man kallar färsk gärning efter mordet, och genom teknisk bevisning så var han bunden till mordvapnet. Således fann man mordvapnet och hans fingeravtryck fanns på detsamma. Just sådan bevisning som saknades för att Christer Pettersson skulle bli dömd i Svea hovrätt. Det politiska mordets kriminologi berättar om många andra liknande gärningsmannatyper. Innehållet i denna bok är inte avsett att göra någon ny dom mot Christer Pettersson. Endast han själv känner till sanningen. Desto mer är det min avsikt att rättfärdiga förundersökningen mot honom. Det kan aldrig ligga den seriöst arbetande kriminalpolisens ambition att medverka till lagföring av en person som man på förhand anar är oskyldig till det brott misstanken gäller. Så som en av spaningsledarna i mordfallet Olof Palme medverkade jag från och med sensommaren 1988 vid en kartläggning och utvärdering av indicierna mot Christer Pettersson som företogs av Palmegruppen. Det fanns då en god grund för dessa undersökningar om hans eventuella gärningsmannaskap. När han sedan den 14 december samma år anhölls av åklagaren såsom misstänkt för mordet hade misstankarna bekräftats genom fru Lisbeth Palmes utpekande vid videokonfrontationen. Stockholms tingsrätt häktade honom såsom på sannolika skäl misstänkt för att ha mördat Olof Palme. Insinuationerna om en poliskonspiration mot Christer Pettersson är absurda, särskilt som bevisvärderingen gjordes av den biträdande riksåklagaren i samband med tre erfarna åklagarkollegor. Därtill kommer alltså Stockholms tingsrätts och Svea hovrätts prövningar av frågan om sannolika skäl för ett gärningsmannaskap. Vi, i den så kallade Palmegruppen, var alla besjälade av att klara upp mordet på Olof Palme. Det var den uppgift vi hade blivit tilldelade. Men vi befann oss inte i någon sorts tidspress, eftersom man hade anledning att räkna med ett par års arbete med att följa upp alla spaningsuppslag och spår. När vi i mars 1988 startade vårt arbete var det nog ingen av oss som trodde att vi innan årets slut skulle komma att gripa en för mordet misstänkt person. Vi var någorlunda säkra på att mördaren fanns bland de tusentals spaningsuppslag som stod till vårt förfogande. I denna bok kan jag av utrymmesskäl inte redogöra för alla de spår som följdes upp vid sidan av förundersökningen beträffande Christer Pettersson. Jag kan bara beröra sådana omfattande spårkomplex som undersökningarna kring det kurdiska PKK och det kroatiska HDP kom att utgöra. Dessa och många andra grupper samt tusentals enskilda spaningsuppslag har numera lagts ad acta. Men en del nya har tillkommit. Sanningen har utkristalliserats i den fastställda gärningsmannaprofilen, och den har konturerna av Christer Pettersson. Det är den nakna sanningen som finns kvar sedan det ena efter det andra spaningsuppslaget klätts av i utredningen av mordet på Olof Palme. Under de senaste två åren har nya viktiga vittnesuppgifter framkommit som förstärker misstankarna om Christer Petterssons gärningsmannaskap. Bombmannens testamente är i och för sig intressant, men långt ifrån det tyngsta bland de nya bevisen. Till de sistnämnda hör desto mer den sedermera avlidne narkotikahandlaren Sigge Cedergrens vapenuppgifter samt vittnen som sett Pettersson såväl på brottsplatsen samt under flykten därifrån. Ett nytt vittne har dessutom sett honom vid Tegnérgatan 16 och utanför biografen Grand redan vid 21-tiden på mordkvällen. Ett vittne som personligen känner honom. Riksåklagaren har minst sagt goda skäl för den resningsansökan som ingivits till högsta domstolen. Den slutliga lagföringen av Christer Pettersson är i det nuvarande bevisläget
en självklarhet. Men ett antal rättsvetare, advokater och frilansande proffstyckare har i massmedia givit uttryck för en djup indignation över att riksåklagaren begärt att få åtala honom på nytt. Utan några insikter i åklagarnas förundersökningsmaterial underkänner man alltså detta så gott som in blanco. För den stora allmänheten och för familjen Palme är den nya prövningen av fallet Christer Pettersson en möjlighet till ett slutligt svar på frågan om vem som mördade Olof Palme. En annan sak är att inte ens en dom i högsta domstolen kommer att bli accepterad av de som till varje pris vill hävda andra sanningar. Stockholm i december 1997, undertecknad författaren. Kapitel 1. På uppdrag av Palmerummet. Chocken var fullständig på lördagsmorgonen den 1 mars 1986. Motvilligt så registrerade hjärnan den fruktansvärda innebörden av Svenska Dagbladets jätterubrik på första sidan. Olof Palme död, skjuten i city i natt. Mardrömmen hade blivit verklighet. Nämligen de farhågor och aningar som då och då genomfor mig såsom utredare av terroristbrott 10 år tidigare. Ofta hade tanken inställt sig att terrorister skulle kunna komma att rikta sina attentat direkt mot Sverige, till exempel landets stats- eller regeringschef. Man må inte förtänka mig att jag timmarna, dagarna och veckorna efter mordet på Olof Palme var mentalt inriktad på terroristiska gärningsmän eller någon gärningsman som agerat på uppdrag av främmande lands underrättelsetjänst. Eftersom jag inte togs i anspråk i mordspaningssammanhanget de första dagarna hade jag tid att fundera över möjliga motiv till dådet. Och det var sannoliken ingen brist på motiv när det handlade om en sådan internationellt hårt engagerad person som Olof Palme. Snarare så fanns det ett överskott på motivsidan. Det var meningslöst att spekulera över vem eller vilka som kunde ha något att vinna på hans död. Naturligtvis fanns också alternativet att gärningsmannen kunde vara en ensam galning eller en person med ett extremt hat mot Olof Palme. Den 1 mars 1986 tillhörde jag inte våldsroten i Stockholm. Därför var jag inte heller inställd på att jag skulle bli engagerad i mordutredningen på något sätt. Jag hade lämnat våldsbrottsutredningarna på KK1, som då våldsroten hette, redan år 1980 och tjänstgjorde nu vid KEE, det vill säga Stockholmskriminalens ekonomiska rotel. Tillsammans med kollega Lars-Ove Fransén så var jag engagerad i en minst sagt komplicerad utredning om grovt bedrägeri mot Irans statsjärnvägar, den så kallade slipersaffären. Visst hade jag ett decenniums erfarenhet av våldsbrottsutredningar, såsom mord, grov misshandel och grova rån, och jag hade varit handläggare av såväl förundersökningen beträffande Norrmalmstorgsdramat 1973 som den svensk-tyska utredningen av attentatet mot den tyska ambassaden i Stockholm 1975. Mina läromästare var den kände våldsrotelchefen Sven Thorander och kriminalkommissarien Arne Irwell som var chef för den så kallade mordkommissionen. I mars 1986 så var Irwell fortfarande i tjänst och under de första 3 månaderna var han operativ chef för mordspaningen på KK1. Utifrån perspektivet på Hans Holmers insatser som spaningsledare i mordfallet Olof Palme så har jag ofta ställt mig själv frågan: hur skulle Sven Thorander ha organiserat mordspaningen i detta fall? Han var utan tvekan den skickligaste och mest dynamiska kriminalpolis och arbetsledare som jag har träffat. Säkerligen skulle han aldrig ha accepterat någon improvisation av det slag som Holmer kom att tillämpa i Palmerummet. Han var en spaningsledare och taktiker med vad tyskarna brukar kalla Fingerspitzgefühl, fingertoppskänsla alltså. Ingen hade en sådan förmåga som han att leda en mordspaningsorganisation. Irwell hade tillägnat sig något av den thoranderska arbetsledarstilen, men han var en avsevärt lugnare och mer kyligt analyserande chef för mordspaningen på KK1. Men han var inte chef för våldsroten och lät sig inte övertalas att ingå i den utvalda kretsen i Palmerummet. Det gjorde däremot rotelchefen Nils Linder, trots att även han snart skulle bli pensionerad. Hans medverkan i Palmerummet sågs av Holmer och kriminalchefen Wranghult som så viktig att han fick fortsätta även efter pensionsdatumet.
Linder var långt ifrån någon auktoritet när det gällde mordutredningar. Och han var så som chef för våldsroten ifrågasatt av de flesta befattningshavarna där. Han förblev inte heller någonting annat än den formellt tillsatte chefen för roten, medan det faktiska operativa chefskapet utövades av Irwell. Onsdagen den 5 mars 1986 blev jag kontaktad av kriminalchefen Hans Ranghult, som mer eller mindre beordrade mig att redan nästa dag åka till Wiesbaden för att vara sambandsman mellan spaningsledningen i Stockholm och de tyska myndigheterna, främst Bundeskriminalamt, BKA. Interpolchefen Christer Sjöberg meddelade strax därpå att han varit i kontakt med Wiesbaden och fått bekräftat att jag blivit ackrediterad där. Uppdraget kom överraskande för mig, men Ranghult framhöll att mordutredningen nu hade den högsta prioriteten och att allt annat får läggas åt sidan. Således så var det bara att överlåta ansvaret för slutförandet av förundersökningen i det iranska ärendet på min kollega Fransén, som bland annat fick sammanställa förundersökningsprotokollet. Som tur var så hade vi hunnit ganska långt med det där. Det var nu bara att åka hem till hustrun och tala om att jag skulle resa till Tyskland på obestämd tid. Hon var dock van vid mina snabba utryckningar och att jag då och då hade uppdrag i utlandet. Dessa hade varit legio under de senaste 10 åren. Förberedelserna för resan gick friktionsfritt och nästa dag var jag uppe på våldsroten där jag fick en information om spaningsläget. Efter ett par timmars genomgång hos Linder och spaningskommissarien SL Pettersson så fick jag en A4-pär med anmälningar, promemorier, vittnesförhör och spaningsuppslag med mera. Inför uppdraget i Tyskland fick jag inga som helst direktiv om åtgärder eller någonting annat från Holmer eller Ranghult. De förväntade sig nog att jag hade initiativförmåga och tillräcklig erfarenhet för att veta vad som måste göras. Under timmarna på våldsroten så hann jag få en uppfattning om Irwells arbetssituation. Han hade att läsa in och analysera alla inkommande spaningsuppslag och vittnesuppsager innan någon kurir från Palmerummet kom och hämtade dem. Man var minst sagt irriterad över att spaningsuppslagen inte ens hann bli registrerade innan de kopierades och överlämnades till Holmers spaningsledning. Holmer var ju de facto spaningsledare utifrån sin ställning som polischef i Stockholm, men det var inte självklart att han skulle omge sig med en spaningsledning vid sidan av våldsrotens. Men Holmer hade inte mycket till övers för kriminalpolisen som sådan. Redan då han introducerade sig själv som ny polischef så hade han sagt att han inte tänkte i sådana banor som en avdelningsindelad polisorganisation. För honom existerade enbart Stockholmspolisen. Tidigt hade han praktiserat att själv placera sig i centrum för händelserna. Till exempel vid det dramatiska skeendet hösten 1979, då Svartenbrand och Lilja rånat postkontoret på Döbensgatan, skjutit en kulkärve mot en piketbuss och svårt skadat ett par poliser samt därefter tagit gisslan. Hans Holmér visade i sådana situationer att han var en man of action och han älskade att framstå som en dynamisk chef. Nu i mars 1986 hade han fått ett nytt tillfälle att visa prov på handlingsförmåga och sådan det hade han i övermått. Olyckligtvis var den parad med ett inte ringa mått av egocentrisk självgodhet. Därför kom han inte bara att ställa kriminalpolisens mordspaningsorganisation åt sidan utan också åklagarfunktionerna. Bevisvärderingen och beslut som borde ha fattats av åklagare låg åtminstone under de första veckorna hos Holmér. Detta skulle komma att visa sig vara fatalt för den fortsatta utredningen av mordet på Olof Palme. Ett sorgligt exempel var det spel som gällde frihetsberövandet av den så kallade 33-åringen. Medan jag under torsdagen den 6 mars hade ett samtal med Irwell kom kollegan Jan Svelin in med ett par spaningsuppslag som enligt hans förmenande krävde omedelbara åtgärder. Det avsåg en man med högerextremistiska böjelser som uttalade sig hatiskt om Olof Palme i ett sammanhang och sagt att blod ska flyta på Stockholms gator. Irwell avfärdade tanken på ett omedelbart ingripande och tillade att han sett åtskilliga tips av samma karaktär. I sådana sammanhang var det välgörande att uppleva Irwells lugna och analyserande ställningstagande. Men det var slut på lugnet när dessa spaningsuppslag senare hamnade i Palmerummet. Under torsdagen blev det också klart att de båda mordkulorna skulle undersökas dels vid BKA i Wiesbaden och dels på FBI-laboratoriet i Washington.
Därför kommer jag att samordna resan till Wiesbaden med Vincent Lange, chefen för Stockholmskriminalens tekniska rotel, också kallad KKT. Den gemensamma flygresan till Frankfurt gav mig också en möjlighet till kriminalteknisk information. Ingen kunde ge en bättre sådan än Lange, en kriminaltekniker som jag haft förmånen att samarbeta med i åtskilliga sammanhang. Hans kunnande inom vapenteknikens och ballistikens områden var imponerande. I planet så talar vi rent allmänt om de kriminaltekniska förutsättningarna. Lange medförde de båda kulorna. Med bekymrad min tog han fram den lilla asken som de förvarades i. Han betraktade dem och skakade fundersamt på huvudet. Tvivlade han på deras äkthet? Nej, men han tvivlade på att undersökningarna i Wiesbaden och Washington kunde genomföras under givna förutsättningar. Kulorna glänste med en lyster som i varje fall inte indikerade någon beläggning med eventuell animalisk substans. Det borde ju finnas sådan på den kula som passerat genom offrets kropp. Inför undersökningen i Washington så hette det att FBI-laboratoriet kan fastslå vad en person som hållit i en kula har ätit till middag. Om en person till exempel har ätit en hamburgare och därefter avsatt substans från denna genom att beröra en metallisk yta, skulle detta kunna fastställas med specialmikroskop. Teoretiskt sett skulle man åtminstone på kula nummer 2, det vill säga mordkulan, kunna finna sådan substans som indikerade att den passerat genom fettvävnaderna i en människokropp. På den först hittade kula nummer 1, den som tangerade Lisbeth Palmes rygg, kunde man kanske hitta substans som gärningsmannen avsatt då han laddade trummagasinet. Om han nu själv gjorde det förstås. Lange hade ingen övertro på dessa spår, men undersökningen var beordrad av Holmer och skulle genomföras. Dilemmat var dock de glänsande kulorna. Lange hade sett mordkulorna innan de skickades med bud ner till Statens kriminaltekniska laboratorium, SKL, i Linköping, just för undersökning. Då så var de matta och hade en beläggning. Frågan skulle komma att besvaras av Åke Åkbrink vid SKL då Lange ringde till honom från Wiesbaden. Kulorna hade rutinmässigt blivit föremål för avgjutning och därvid befrias från varje spår av animalisk substans. Lange medförde också en kylväska med ett preparat av hudskiktet kring ingångsöppningen på mordoffrets rygg. Detta var nödvändigt för att man med hjälp av kudstänken skulle kunna bestämma från vilket skottavstånd mordkulan avlossats, men också för att genom blyisotopsundersökning slutgiltigt skulle kunna relatera mordkulan till skottskadan. På flygplatsen i Frankfurt så möttes vi av kriminalkommissarie Giese, chef för AG Olof Palme, den särskilda arbetsgrupp vid TE12 som tillsatts att samla spaningsuppslag om mordet på Olof Palme. Vid tidpunkten så var TE12 terroristroten vid BKA med särskild uppgift att utreda de så kallade röda arméfraktionens, det Rote Arméfraktions, RAF, våldshandlingar. 1986 hade det lugnat ner sig betydligt vad beträffar dessa terroristdåd. Teamet Baader-Meinhof och deras gelikar var borta från scenen, liksom deras efterföljare i den andra generationen. Därför hade man nu tid att ägna Palmemordet uppmärksamhet, och det var ju inte helt osökt som så skedde. Redan timmarna efter mordet i Stockholm hade ett par bekännelser till mordet inkommit från föregivna RAF-medlemmar, dels till nyhetsbyrån Reuters och dels till en tjänsteman vid Sveriges ambassad i Bonn. Det skulle snart visa sig att det inte var några äkta bekännelser, men på TE12 bearbetade man ständigt inkomna tips om mordet på Olof Palme, även sådana som inte var relaterade till RAF. Genom AG Olof Palme fick jag de allra bästa premisser för mitt uppdrag. Det underlättade ju också att jag personligen kände chefen för terroristspaningen vid avdelningen TE, nämligen herr Erich Ruckmick, med vilken jag samarbetade dagligen i samband med terroristutredningen i Stockholm i april-maj 1975. På terroristroten erhöll jag ett eget tjänsterum med telefon för interurbana kontakter med Stockholm. Ganska snart kom jag att ingå i arbetsgemenskapen på TE12 och deltog i de dagliga kaffe- och tepauserna. Särskilt angenämt var tea time vid 13.30 varje dag, där det sällan pratades tjänsteangelägenheter men desto oftare vitsades och skämtades.
Det ska sägas att genomsnittsåldern på befattningshavarna vid TE var påfällande låg. Flera av kommissarierna var inte ens fyllda 30 år. De var en produkt av direktrekryteringen till kriminalpolistjänsten. Efter 6 terminers utbildning och en tids tjänstgöring på landets kriminalamt i någon delstat hade de blivit kommissarier. De här unga uppkomlingarna och karriäristerna sågs inte på med blida ögon av de äldre kommissarierna, de som var långvägare med en bakgrund vid ordningspolisen innan de hade befordrats till kriminalpolistjänster. Det var de här äldre kriminalkommissarierna som var förhörsledare för Andreas Bader, Ulrike Meinhof, Gudrun Enslin med flera. Och av de här kommissarierna erfor jag hur svåra dessa förundersökningar var. Fredagen den 7 mars upptogs för Lange som mitt vidkommande till största delen av de kriminaltekniska genomgångarna och undersökningarna av mordkulorna och hudpreparatet. För mig var det intressant att få betrakta mordkulorna i ett rasterelektronmikroskop där varje litet spår uppförstorades så att till exempel ett sandkorn framstod som en bit mineral av samma dimension som grusbitarna i en makadam. Man kunde också tydligt se spår av den mörkröda avgjutningsmassan som används vid SKL i Linköping. Av animalisk substans så fanns det inga spår. Då ringde Lange till Åbrink i Linköping och fick sina värsta farhågor besannade. Kulorna hade varit föremål för avgjutningar. Kriminalhauptkommissar Franske vid BKA KT6 gjorde en preliminär undersökning av de båda kulorna och konstaterade det som redan fastslagits vid SKL i Linköping. Det handlade om Winchester-ammunition av typen metal piercing, alltså det vill säga metallgenomträngande med kalibern 357. Sannolikt avfyrad med en revolver av fabrikatet Smith & Wesson eller med en Sturm Ruger alternativ Llama. Gemensamt för dessa revolver är bommarnas och räfflornas antal och bredd. Det skriftliga utlåtandet sammanställdes någon vecka senare och det finns anledning att återkomma till detta i vapensammanhanget. Under fredagen kom också de första uppgifterna om 4 kurder med PKK-tillhörighet, vilka var efterlysta av turkiska myndigheter och som nu också utpekades såsom delaktiga i mordet på Olof Palme. I arbetsgruppen registrerades uppgiften pro forma, men det var aldrig aktuellt att i Tyskland initiera någon målinriktad efterspaning av dem enbart på grund av tidningsuppgifterna. Det har efteråt kunnat konstateras att man från de turkiska myndigheternas sida vid denna tidpunkt den 6 mars 1986 tog Palmemordet i förevändning för en intensifierad efterspaning av PKK-medlemmar i Tyskland och Sverige. Spaningsledningen i Stockholm fick tips också på diplomatisk väg och säkerhetsavdelningen hade fått en hel del uppgifter via sin samarbetspartner bland myndigheterna i Förbundsrepubliken Tyskland. Författningsskyddet, det vill säga det som heter på tyska Bundesverfassungsschutz. I mars 1986 hade varken denna myndighet eller BKA något eget intresse av någon aktion mot PKK och i motsats till Sverige så hade man i Tyskland ännu inte satt någon terroriststämpel på den organisationen. På fredags eftermiddagen gjorde jag en föredragning för kollegorna Giese, Kleine och Lotschutz om vad som var känt om mordhandlingen, vittnen till denna och spår efter gärningsmannen. Min kännedom om detaljerna var tyvärr nu ganska ytlig eftersom scenariot vid Dekorima-hörnet ännu inte var dokumenterat och ännu hade jag ingen tillgång till något protokoll över brottsplatsundersökningen. Det sistnämnda kompenserades i viss mån av att jag erhållit direktinformation av Lange under resan. De tyska kollegorna var emellertid mest angelägna om att få veta gärningsmannens signalement och om det fanns några särskilda detaljer i detta att beakta. I sammanhanget hamnade jag i ett visst dilemma då jag skulle förklara de första uppgifterna om 2 gärningsmän, vilka enligt det första larmet på natten efter mordet dessutom skulle tillhöra Ustasja. Nog var det genant att man från ansvarig ledningshåll sände ut ett rikslarm med denna innebörd. Fadesen berodde ju på en så enkel sak som att man blandade ihop fru Palmes uppgifter om en iakttagelse 2-3 veckor före mordet med vad hon uppfattat av utseende på den man som hon iakttagit vid brottsplatsen. På Sabbatsbergs sjukhus beskrev hon den mannen som, citat, stor, kraftig, mörkhårig och iklädd en midje eller 3/4 lång blå eller mörkblå täckjacka, slut citat.
Men på fredagen kom ju också den så kallade fantombilden att publiceras även i tysk tv och i tyska eftermiddagstidningar. BKA hade då redan erhållit bilden genom Interpols förmedling. Denna bild ökade förvirringen kring gärningsmannens signalement än mera. Under resten av fredagen den 6 mars fick jag motta en rad meddelanden om att man på olika håll i Tyskland hade frihetsberövat personer som liknade den aktuella bilden. I Wiesbaden frihetsberövades en, som det skulle visa sig, högst oförvitlig svensk medborgare på grund av en sådan likhet. BKA-jouren ringde mig också på hotellrummet under natten till lördagen för att få direktiv från Stockholm om hur man skulle förfara med personer som frihetsberövas på dessa premisser. Man kom överens om att man skulle nöja sig med att registrera dem i arbetsgruppens AG Olof Palme material. Men under hela helgen, lördagen och söndagen, så inflöt uppgifter om ingripande från olika delstater. Min weekend blev således ingalunda sysslolös. Fantombilden visade en man som i realiteten inte existerade och med ett utseende som i varje fall inte grundades på fru Palmes iakttagelse. Den gav henne anledning att kontakta spaningsledningen och bland annat påpeka att hennes uppfattning om gärningsmannens utseende skilde sig från vad fantombilden återgav. Hennes iakttagelse var bland annat att gärningsmannens ansikte var rundare och fylligare. Men det skulle visa sig att hon först efter uppgifterna från kriminalteknikerna om skottavstånd med mera kunde beskriva den faktiska gärningsmannen. Hon hade som hastigast uppfattat utseendet på vittnet Björkman, mannen som var i en blå täckjacka som blev vittne till mordet, och hon trodde att det var han som skjutit. På brottsplatsen hade hon emellertid också observerat en annan man som stod och stirrade på henne. Hon hade inte uppfattat honom som gärningsman eftersom hon tyckte att skottet kommer från en plats längre bort. Istället hade hon förväntat sig att den sistnämnde stirrande mannen skulle hjälpa henne då maken sjönk ihop efter skottet. Den mannen verkade vara i 40-årsåldern, cirka 1,80 lång, och han hade ett rektangulärt stelt ansikte med kraftigt något framskjutet hakparti och markerade kindsidor. Mannen hade en stirrande blick, rak panna och raka ögonbryn. Läpparna var tunna och hon noterade en ljus, platt överläpp. Hans klädsel var en mörkblå eller marinblå jacka som gick nedanför midjan och mörka byxor. Fru Palmes allmänna intryck av mannen var att han var bred över axlarna och verkade spänstig. Offentliggörandet av fantombilden var ett av Palmerummets största misstag eftersom den kom att styra allmänhetens uppfattning om gärningsmannens utseende. Åtgärden bekräftade det dilettantiska i spaningsledningens agerande. En fantombild kan vara en tillgång vid mordspaning om den är produkten av vittnesuppgifter från personer med stor säkerhet som har iakttagit en gärningsmans ansikte. Den aktuella bilden byggde inte ens på målsägarens fru Palmes signalementsuppgifter. Vincent Lange reste på söndagen den 9 mars vidare till Washington med de båda kulorna. Denna dag upptogs av utvärdering av nya tips om kurdiska gärningsmän vid mordet på Olof Palme. Jag hade flera telefonsamtal med Holmer om dessa och han gjorde en sansad bedömning av deras värde. Han fann att frekvensen av sådana uppgifter var allt för stor och det kunde tänkas att den turkiska säkerhetstjänsten MIT hade ett finger med i spelet. Man kunde ju tänka sig att de ville åka snålskjuts på spaningarna i mordfallet Olof Palme för att spåra upp efterlysta PKK-are. Under måndagen den 10 mars blev jag efter lunch kontaktad av PGNS med anledning av uppgifter från det svenska konsulatet i Stuttgart via UD till säkerhetspolisen i Stockholm. En okänd man med utländsk brytning hade ringt till konsulatet och på tyska meddelat att han kände mannen på fantombilden. Han hade under en längre tid bott tillsammans med den. Nu ville han träffa vicekonsuln Gracia Wig Buchwald eller någon annan företrädare för konsulatet för att berätta om sin vetskap om mannen på fantombilden. Man hade tolkat det hela så att hans uppgifter gällde PKK, det vill säga det som kallas Partia Karkeren Kurdistans, det vill säga det kurdiska arbetarpartiet. Denna organisation var känd för att vara en militant sammanslutning med stalinistiska förtecken. På konsulatet hade man upplevt deras demonstrationer mot Sverige hösten 1985, då till exempel en morgon svarta kransar hade placerats i entrén
och de antisvenska stämningarna hade särskilt kommit till uttryck efter det att PKK-ledaren Abdullah Öcalan vägrats inresa i landet. Sverige hade ju dessutom som det enda landet i Europa utöver Turkiet terroriststämplat deras organisation. Den anonyme mannen ville träffa konsulattjänstemannen någonstans i närheten av konsulatsbyggnaden. Trots en viss rädsla så var man från konsulatets sida beredd att tillmötesgå mannen, men säkerhetsåtgärder måste vidtas. Ness gav mig i uppdraget att initiera nödvändiga åtgärder i Stuttgart och jag kontaktade konsulatet. Man kunde tänka sig ett sammanträffande med uppgiftslämnaren på till exempel Café Königsbau som ligger i närheten. Jag hade därpå telefonkontakt med chefen för MEK, Stuttgart-polisens mobila insatskommando, som åtog sig att svara för säkerheten kring sammanträffandet. Det här meddelade jag Ness som var nöjd med arrangemanget. Men den anonyme mannen ringde på måndags eftermiddagen till Mabel Engberg på konsulatet och inhiberade sammanträffandet. Istället så önskade han per telefon lämna sina uppgifter till en annan myndighet än polisen i Stockholm. Och jag underrättade Ness om det nya läget. Ja, nog skulle denne kunna ordna en myndighet och ett telefonnummer i Stockholm och jag vidarebefordrade det här till konsulatet som sedan lämnade mannen telefonnumret. I Stockholm höll man ständig bevakning vid den aktuella telefonen och bland annat fanns en turkisk-kurdisk tolk ständigt till hands. Först onsdagen den 12 mars så fick jag beskedet från Ness att den anonyme mannen hade ringt. Och på turkiska hade han berättat om en PKK-aktivist som skulle vara gärningsman vid mordet på Olof Palme. Bandinspelningen var dock inte översatt i sin helhet, men en bandkopia sändes per flyg till Frankfurt för översättning till tyska vid BKA i Wiesbaden. Därigenom fick jag snabbt kännedom om uppgifternas art och det var ju viktigt eftersom jag på torsdagen den 13 mars skulle åka till Bonn-Meckenheim för informationer om PKK. I Meckenheim söder om Bonn ligger den tyska säkerhetspolisen, statsskyddets högkvarter, BKA-ST, på tyska Staatsschutz. De innehar förundersökningskompetensen i säkerhetspolisiära sammanhang, medan författningsskyddet BFV, Bundesamt für Verfassungsschutz, i Köln svarar för underrättelse och spaningar mot förbundsrepublikens inre fiender. I Sverige så svarar ju säkerhetspolisen Säpo för båda deras uppgifterna. Den tyska uppdelningen av de säkerhetspolisiära angelägenheterna har sin grund i de dystra erfarenheterna av den hemliga statspolisen Geheime Staatspolizei, Gestapo, under åren 1933-1945. För den blev ju en organisation som kom att utöva ett skräckvälde under Tredje rikets dagar. I den nya förbundsrepubliken bemödade man sig om att organisatoriskt skilja de sekretesskrävande spanings- och underrättelsefunktionerna från de öppna förundersökningarna med straffprocessuella åtgärder. Författningsskyddet BFV har alltså inga straffprocessuella befogenheter. Dessa ligger hos åklagare och statsskyddet BKA-ST svarar för de exekutiva åtgärderna liksom förundersökningsarbetet. I Bonn-Meckenheim sammanträffade jag denna torsdag i mars 1986 med såväl statsskyddet som författningsskyddet specialister på utländska politiska aktivistgruppers underground-verksamhet. Dels i landet och dels gällande PKK. Det blev för mig en mycket minnesvärd dag. För det första fick jag klart för mig att den svenska säkerhetspolisen redan innan telefonuppgifterna från den anonyme mannen i Stuttgart kände till varje detalj i det här. Man hade flera dagar tidigare erhållit samma uppgifter från författningsskyddet, vilket av tradition har varit Säpos enda samarbetspartner i Tyskland. Vid sammanträdet i Bonn-Meckenheim föredrog jag uppgifterna från telefonsamtalet och de båda representanterna från författningsskyddet. De log igenkännande. En av dem gav beskedet att man redan hade vidarebefordrat samma uppgifter till Säpo. Detta hade ju PGNS kunnat tala om för mig. Nu blottades inte bara klyftan mellan den svenska säkerhetspolisen och kriminalpolisen utan också det faktum att författningsskyddet i Tyskland förteg uppgifter om statsskyddets utredare.
Men jag skulle under mina uppdrag för Palmerummet och senare såsom biträdande spaningschef i Palmegruppen komma att uppröras av värre hemlighetsmakeri än det här. Uppgiftslämnaren i Stuttgart var helt säkert inte anonym för författningsskyddet. De båda representanterna vid sammanträdet sade nästan rent ut att de visste vem det var. Inom parentes, den som tipset avsåg kom att ingå i det scenario som senare under försommaren ingick i det så kallade huvudspåret. Därför så finns det anledning att i senare sammanhang återkomma till personen i fråga. Därmed var det slut på första delen i Palmemordets nakna fakta. Välkomna att lyssna på del 2.